Tiny Child Rig. Vikten i botten, kroken i toppen. Nu ska vi fånga en fisk. Häng med. Jag hade en känsla här att du skulle kanske kunna åka på en liten fisk. Där kom den. Ja. På Tiny Child. På känslan. Då riggar man den så här. Man kan sitta som ett litet barn också. Om man har sin lilla mask så här. Så man en liten vikt med en hake. En gammal nedskalle som jag har fimpat. Liten offsetkrok där i storlek 1. In i rumpan. Så du ska ha liksom din ögla i ändan på den här. Och det här är så effektivt. Så jänkarna kallar det Tiny Child Rig. För att even a tiny child can catch fish. Vill ni se mera tips så klickar ni vidare här på Sportfiskarnas YouTube-kanal. Där hittar ni fler filmer med mig och Linus när vi går igenom diverse olika metoder.